Dagen heter Blekdagen. Vilken blekdag? Pumpa själva. Hoppa i hoppboj på sängen. På våra hoppboj. Vi vill ha förhjul. Hoppa maten flyter. Idag ska vi hoppa på hoppbojarna. Vad är det för något? Visa vad du har fått för något. Heidma. Jag har fått skyn. Vad ska ni göra med dem där då? Hoppa. Hoppa. Det är bortmattan. Hoppmattan. Kan vi öppna nu? Ja, vi kan öppna. Jag fick en sån här. Jag fick en blå. Hej, jag kan pumpa min fäll. Jag pumpar min åka. Och jag kan pumpa min fäll. Det är mer luft. Vad ska du? Vem kan man sätta in en där du visar? Du måste ha mer luft. Jag vill inte. Jo, du måste ha mer luft. Kan du ta så här lite luft? Ställ dig där borta, hoppa. Nej, vad är det? Mamma!
Mas de cola, de cola, né? De cola, né?
Hej då.